Tälans femma med Frölundas Joel Lundqvist. Han är rekordman och han är lagets självklara ledare. Joel Lundqvist har haft en oförglömlig karriär med Frölunda och nu vill han avsluta på topp. Lagkaptenen berättar om känslan att göra sina sista matcher i karriären. Ja, men jag tycker det har funkat bra. Det var ju liksom hela vägen in i slutspurten på serien med viktiga matcher och man hade verkligen fokus på att prestera och spela. Och jag är där mentalt nu också. För mig har det varit lite tre delar i det här. Att dels var det när jag väl landade i beslutet att det här blir sista. Det var en stor del och sen var det när man väl kommunicerade ut det. Att det var också en stor grej. Och sen sista delen blir ju väl när det är slut, känner jag. Att nu har man haft tid lite och hantera det. Men de riktiga känslorna kommer ju när det väl är slut. Liksom. Då kommer ju mycket komma över en. Det känner jag. Gör dig mer motiverad att ha fattat det här beslutet? Liksom, att du går in i slutspelet kan verkligen ge 120%? Liksom. Ja, men jag har väl alltid känt så. Så att det är klart, det har väl inte förstärkts på något sätt. Utan jag vill alltid vinna och jag är väldigt taggad och inspirerad inför det här slutspelet. Och jag hade kanske en förhoppning att jag skulle liksom njuta mer av situationen. Men alltså, njuta är svårt när det är så mycket på spel och man har krav på sig själv och press och sådär. Så att njuta, det var inte det man har gjort riktigt, utan kanske uppskatta situationen, men njuta var nog fel ord. Din säsong då, vad tycker du om den? Men den är stabil tycker jag. Man vill alltid spela bättre, alltid liksom få ut mer av sitt spel, men ändå hållit mig på en bra nivå som jag vill göra. Och det var väl också en del av mitt beslut att jag ville gå ut liksom, ur min karriär på den nivån jag brukar leverera. Liksom, både i mitt sätt att spela men även mitt sätt att leda och vara i omklädningsrum och den här närvaron och sådär. Så att det har varit viktigt för mig och en skön känsla att gå in i slutspel att jag har levererat det jag vill. Liksom. Under slutspel så blir det väldigt mycket höga och låga stunder. Liksom. Det är så här, man vinner, då är man ju här uppe, förlorar man som är här nere. Hur hanterar du det som person? Ja, men det är ju viktigt att både som person och som lag och hålla en bra balans i det där. Det är ju verkligen slutspel att du kan förlora 5-0 ena matchen och det gäller att bara glömma det, stänga det och så nästa match vinner du med 1-0 och så är du tillbaka i matchserien. Så att det gäller verkligen att hålla sig balanserad oavsett vinst, förlust, nollställa sig, lära sig saker liksom i matcherna, mellan matcher och sen fokusera framåt. Det är ju det handlar om att liksom inte ryckas med då i olika saker. Pressen då, som är under slutspel. Kan man lära sig att hantera den eller hur? Ja, men det är väl lite rutin på det också. Att lära sig att hantera de känslorna. Man kommer ihåg när man var ung och spelade de här stora matcherna. Så man gick ju på helspänn hela dagen innan och var liksom, mentalt kunde man vara nästan slut när matchen började för att man var så taggad. Så att det är ju något man har lärt sig med åren att slå av och slå på lite mer fokuseringen och verkligen spara energin till när den ska användas. För att det blir intensivt i matcherna, mellan matcher, så att det är en jätteviktig del att kunna liksom varva ner mellan matcherna. Brukar ditt ledarskap ändras lite grann när det blir slutspel eller försöker du hålla samma nivå? Man försöker vara samma, men det är klart att man påverkas av situationen och vikten av matchen och situationerna och frustration och sånt där. Så att det är klart att man behöver bearbeta mycket med sig själv också och hålla sig kall liksom, i rätt lägen där också. Hur hanterar du de känslorna? För jag menar, det kan vara ett dåligt domslut eller det kan vara ett mål som går åt andra hållet. Liksom. Nej, men det... Vad ska jag säga där? Jag försöker oavsett hålla mig kall, men det är klart att mycket grundar sig också i sin egna prestation. Att presterar man bra och liksom mer tillfreds med det så är det lättare kanske att vara balanserad. Är man mer frustrerad på sig själv och situationen så är det lättare att koka över och ta fel beslut där ute och vara för aggressiv nästan i sitt ledarskap och sitt sätt att vara. Då. Hur mycket ser du fram emot ett kokande Skandinavium? Vad gör arenan så speciell? Ja, men den har ju hängt med i många år nu. Liksom, och en stor symbol för Göteborg, för Frölunda och den historiken som finns. Och för egen del har man fått uppleva så många fantastiska minnen där också.
med laget och självklart supportrarna. Så där. Så att det är klart, det är mycket historik som betyder mycket för mig ända sedan jag var liten grabb. Så att, det är speciellt.